Kristus är uppstånden. Mitt i den här påskglädjen så blir det en, som en smolk i bägaren, lite sorg över det som kan hända även i påskens glädje. Att någon går förlorad, att någon väljer att komma bort från Gud. Men varför? Hur kunde det hända? Både apostlagärningarna talar om detta då apostlarna samlas för att säga: Jesus har sagt att det ska vara antalet 12 som bygger kyrkan, och det ska vi återställa, det antalet. Och man ber och får utsett Mattias som ersättare för Judas Iskariot. Mer än så påpekar inte Petrus, den första påven. Och sen idag i det här evangeliet, det är Jesu översteprästerliga bön som uttalades på skärtorsdagen. Och där säger Jesus också att det finns någon undergångens man. Han säger inte namnet, men det är enligt skriften att någon ska, så att säga, förråda honom. Men varför är det så? Varför var det liksom nödvändigt på något sätt? Ja, det är nödvändigt för kärlekens skull att lämna oss fullständigt fria. Det enda som vi har som är vår eget egentligen är ju den fria viljan. Det är viljan. Allt annat beror inte på oss. Jag har inte bestämt vad jag skulle födas, i vilken tid jag skulle födas, vilka föräldrar jag skulle få, etc. Den jag är, liksom, det har jag inte bestämt över. Men någonting som jag har till mitt förfogande är den fria viljan. Fäderna, de säger också att det enda som är mitt egentligen, det är mina misslyckanden, det är synden. Allt annat kommer från Gud. Så vi kan inte förhäva oss över någonting. Vi kan inte säga att jag är så duktig på det och det. Allting är gåvor. Gåvor är det gemensammas tjänst, så därför kan vi aldrig känna en ren stolthet över våra förmågor på ett mänskligt sätt, så att säga, utan det är gåvor från Gud. Men däremot det som är mitt eget, alltså, det är mina misslyckanden. Och idag i de här läsningarna så får vi verkligen konkret fasthet i vad, så att säga, ett felaktigt användande av den fria viljan kan leda till. Judas, han tillhör naturligtvis de troende. Det var inte en hedning. Det var inte någon som levde utanför Guds folk. Han levde i gemenskapen med Guds folk och han hade sina förväntningar. Jag köpte nyligen en bok när jag var i Stockholm. Jag gick på ett studiebesök i den äldsta synagogan som finns i Gamla stan. Och jag frågade dem, har ni någon bok som presenterar den judiska tron så som den är idag? Som är idag. Jaha, det har vi, sa han. Ja, en stor tjock bok. Så började jag läsa just om synen på Messias. Och där fick jag förklarat för mig, då jag visste väl det redan innan, men jag ville ha det bekräftat, att Messias behöver inte vara en person, utan det kan vara någonting som där Gud upprättar sin stat. Det är ett ingripande från Gud, så det behöver inte vara en människa. Men i det här fallet då, för över 2000 år sedan, Jesus, han utpekas som den utlovade, som Messias. Och allihopa hade nog förväntningar på honom. Inte minst den här Judas Iskariot. Men han förväntade sig något mer politiskt. De levde ju under förtryck. Och det är någonting som upprepar sig under historien. Och han tänkte, ja, han ska vara befriaren. För det var väl det han snappade upp, Jesus skulle befria. Men den befrielsen för Judas kunde inte vara någonting annat egentligen än en politisk befrielse från romarriket och från eventuellt andra förtryckare. Men Jesus ger inget gehör för det här. Han befriar oss från någonting helt annat, från synden, från misslyckandet. Om Judas bara hade haft insikten om varför människoblivande hade blivit till. Varför det ägde rum. Jesus blev människa för vad då? För tre orsakers skull. För att gottgöra för synden. Den andra,
för att återställa nådens ordning i människan, att vi blir mottagare av det som Gud ger. Och det tredje, för att genom sin förkunnelse och föredöme visa oss vägen till himlen. Det är de tre punkterna som kyrkan har lärt ut i 2000 år. Varför människoblivandet blir till. Inkarnationen. Och inget av det här uppfyller ju det som Judas Iskarius förväntade sig. Men vi kan tycka att det är lite underligt att han hade sådana förväntningar när vi kanske själva lite till mans går med förväntningar på Gud som inte stämmer överens med vår tro. Det som Gud inte har utlovat. Man kan säga, ja men Gud har ju sagt i Gamla testamentet, ni ska be om ett lyckligt liv. Ja men ett lyckligt liv enligt Guds sätt att tänka. Det är det som är saken hela tiden. Jesus talar här om världen och utanför världen. Vi är många gånger både med själ och hjärta i världen och tänker som världens människor. Men vi tror att vi är troende människor. Men det är en skillnad på världens förhoppningar och för Guds folks förhoppningar. En troende människa, en andlig människa. Därför att en andlig människa, den har inom sig det som Jesus tydligt säger om vad livet är. Jag är här inte för att göra min vilja utan faderns vilja. Och sen säger han också inför när han blir dömd, mitt rike är inte av denna världen. Och naturligtvis har han upprepat det för lärjungarna under den treårsperioden han har förberett dem. Det är inte första gången han säger detta. Men det finns de som inte tar det till sig, inte bara Judas Iskariot utan många andra. Och jag tänker ofta på när folk är lite besvikna på Gud för att de ber ju och ber om det och det och det och det kanske. Och det är nästan som om Gud vore jultomten. Vissa har den idén om Gud. Nu ber jag och då ska jag få det där. Nu ska det bli så som jag ber om. Och vi glömmer bort att ske din vilja så som i himmelen så på jorden. Det som Jesus undervisar om i Fader vår, den viktigaste av våra böner. Den heliga Teresa av Avila, en av de största kontemplativa personer som kyrkan känner till. Hon levde på 1500-talet. Och hon säger till sina nunnor i Karmel, Guds vilja kommer att ske oavsett vi vill det eller inte. Så systrar accepterade. Hon såg att vissa systrar, även som hade vigt sitt liv åt Gud, inte riktigt accepterade allting i livet. Inte var med på noterna liksom, det Gud vill. De hade ont i ryggen, de somnade under bönen, de hade medsystrar som inte var så lätta att ha att göra med till exempel. Och Teresa av Avila säger, skärp dig. Om du vill vara en troende människa, då ska du acceptera det som Gud vill. Det är det vi ber om i Fader vår. Du ska lära. Det är inte det att Gud ska göra din vilja. Det kommer han aldrig att göra. Det är en sån väsensskillnad mellan en skapad varelse och Gud själv. Och vi ska försöka komma in i detta. Jaha, Gud vill att det ska vara på det här viset. Det ska jag acceptera. Jag ska göra det. Jag ska acceptera det med frid. Jesus säger, jag ger er min frid, men inte den som världen ger. Vad menar han med det? Vad är det för frid som världen ger? Jo, det är den slags lugn som man har inom sig när man får som man vill. Det är världens frid och fred. När jag får som jag vill, då är det lugnt, det är bra. Det är som jag vill ha det. Men Jesus säger, det är inte den friden han ger. Han har aldrig utlovat någonting sådant, utan det är den som har med himmelen att göra. När du är i frid med Guds vilja. När du är i frid med Guds vilja. Du anpassar dig efter den, du tar emot den, du vill leva den. Det är den friden. Och då ställer du dig inte utanför den här gemenskapen.
Och det är helgonets sätt att resonera. I de här texterna så talas det om enheten, om kärlekens gemenskap, att det är så viktigt för Herren Jesus som har grundat kyrkan, när han talar om jag vill att de ska bli ett. Och det här kanske många gånger är svårt att förstå för människor som är vana vid att välja ut. De tycker vi om, de tycker vi inte om. De vill jag umgås med, de vill jag inte umgås med. Sympatier, där vi leds av sympatier hela tiden, men inte så mycket av tro och den gudskärlek som skulle prägla oss. En människa som är präglad av Guds kärlek väljer inte ut någon, för den vet att Gud älskar alla. Det finns inte en människa på jorden som inte är älskad av Gud. Till och med Putin och Hamas, de är älskade av Gud, även om vi inte tror det. Tro mig, det finns inte en människa på jorden som inte är älskad av Gud. För i så fall skulle de inte finnas. Men Gud ville ha varje människa. Men naturligtvis det är upp till var och en att leva upp till det här och ta emot tron att leva i Guds kärlek. Så därför får vi inte välja och vraka. Vi får inte välja och vraka den vi ber för. Vi vill ju att alla ska komma in i himlen. Lilla Therese som jag citerar så ofta, för hon är en stor kyrkolärare trots att hon bara blev 24 år gammal. Men hon fattade det. Det finns människor som är 95 år och de fattar ingenting av evangeliet. Hon gjorde det trots att hon var sjuk. Och sa så här, jag ska liksom forcera in, jag ska knuffa människor in i himlen. Och systrarna tyckte hon var galen. Vad menar hon med det? Jag ska rädda dem. Jag ska offra mitt liv för själarnas frälsning och för präster. Och de gamla systrarna som sa, vad babblar du om? Liksom, det är bara Jesus, vår Herre Jesus Kristus som frälser någon. Du frälser ingen. Men lilla Therese, hon var väldigt duktig på aposteln Paulus. Hon hade läst aposteln Paulus fram och tillbaka, fram och tillbaka, fram och tillbaka. Och hon säger, i kyrkan ska jag vara kärleken. I kyrkan ska jag vara kärleken. Jag ska älska alla. Och så säger hon det. Men han säger ju, aposteln Paulus säger, jag uppfyller med mina lidanden det som fattas i Kristi lidanden. Jag vet inte vad systrarna svarade, om de var så korkade att de sa emot Guds ord. Det vet jag inte, men det kan hända det också i kloster. Jag uppfyller med mina lidanden som fattas i Kristi lidanden. Hon förstod sin roll perfekt, att hon var en medfrälsare. Tänk om vi alla fattade det. Det skulle inte vara många själar i helvetet om alla fattade det, alla kristna. Vi skulle offra våra lidande, det vill säga acceptera allt det som vi går igenom i livet, och vi skulle bara upplyfta våra hjärtan till Herren och säga, förbarma dig över oss. Det sista exemplet, Maria Simma, jag har pratat om henne förut. Hon levde i Österrike och under 50 år så hade hon kontakt med döda människor helt enkelt, med själar. Hon övervakades genom detta med biskopen och så, och han ville att hon skulle rapportera till honom vad hon gick igenom. Och biskopen sa till henne, du ska bara fråga när själarna kommer till dig, så fråga bara vad de vill, inte vem de är. Och det gjorde hon, lydde biskopen. En gång så kommer en äldre man till henne och sa, Gud vill att jag tackar dig. Hon blir förvånad. Jaha, sa hon. Och, känner du inte igen mig, frågar den här själen av den gamle mannen. Nej. När du var en liten flicka så åkte du tåg och på det hade du ett stort silverkors på bröstet. Jag frågade, tror du på det där? Ja, det tror jag på, sa hon. Jag tror på Jesus som gav sitt liv för oss. Och jag tittade på de andra i kupén och sa att de lär barn sådana dumheter. Det är ju bara sagor. Och det förstår du väl själv, frågade jag dig. Och Maria Simma säger ingenting. Jag bad för dig. Ja, jag vet det, säger den mannen. När du gick av tåget
så bad du så här, det har Gud uppenbarat för mig. Himmelske Fader, i Jesu Kristi namn, förbarma dig över den här mannens själ. Låt honom inte gå förlorad för Jesu Kristi skull. Tack vare den bönen, att du visade kärlek för en okänd människa, så är jag räddad. Jag kom inte till helvetet, jag blev inte förlorad. Jag renas nu efter min död, men tack vare din medkännande kärlek så blev jag räddad. Det finns många exempel, mina kära, på det här. Hon, Maria Simma, är inte den enda. Tänk om vi alla vore sådana. Tänk om vi inte gick förbi liksom i världen bland alla dessa människor vi möter utan att be om förbarmande för dem. När vi går till affären, när vi går och grejar någonting med vår bil eller till arbetet, de som vi har runt om. Tänk om vi bad dem förbarmande för dem och säger, Herre, rädda dessa människor, rädda den här personen för Jesu Kristi skull. Tänk om vi verkligen tog vår tro på allvar och var kärlek i kyrkan. Kärlek, kärlek, kärlek. Inte bara vald ut, nej, jag ber för min syster, jag ber för mina barn, jag ber för min man, jag ber för min hustru. Ja, det är klart att du gör. Och Jesus säger till dig, det är inget märkvärdigt med den kärleken. Den är naturlig. Även syndarna älskar sina egna. Men där älskar de andra. Att få hela världen, så många som möjligt in i himlen, det är någonting stort. Låt oss göra någonting stort, inte nöja oss med ett litet förkrympt hjärta. Vem vill ha det? Vi ska ha ett pulserande hjärta som vill att alla de vi möter, oavsett om vi tycker de är sympatiska eller inte, särskilt de osympatiska, in i himlen. In i himlen. Kristus är uppstånden.